Alltså gud vilket rått väder vi har idag. Jag vet jag sa i förra vloggen att det var rått, men nu har det tagit alla priser, tror jag. Men välkomna ska ni i alla fall vara till en ny vlogg. Ursäkta om det är konstig kvalitet på videon, för jag provar ny inställning på kameran idag, vilket man egentligen kanske inte ska göra när man vloggar, men det kanske man ska göra innan, testa ut och sådär. Men jag har inte riktigt varit nöjd med inställningarna hittills, och därför testar jag en ny idag och ser hur det blir med ljud och allting. Det kanske inte ens är ljud nu, och det blir kul, då får jag texta. Men hörni, det kommer att bli en liten annorlunda vlogg den här gången, för att sovrummet är äntligen klart, tror det eller ej. Jag blir anfådd av att prata, gud ändå. Men i alla fall, vi började renovera vårt sovrum i juli. Och jag har ju filmat hela processen, i alla fall försökt filma hela processen från då vi river tapeten tills slutresultatet idag. Och det har tagit från juli månad till förra helgen att göra det klart. Och då är det ju allt från, ja men riva tapet och måla om och ja, allt det där. Och det har tagit lång tid på grund av att jag har mått så himla dåligt. Jag mådde ju dåligt ända fram till vecka typ 17-18 i min graviditet. Vilket var typ hela månaden, för jag var gravid i maj. Så det har tagit sjukt lång tid. De dagar jag kände att nu orkar jag göra någonting, då har vi gjort det. Men nu, mina vänner, kommer jag slänga in klipp från då vi drog igång den här renoveringen i vårt sovrum tills idag då. Då är det klart. Ska ni få se hela processen. Det kommer här. Nu har vi börjat riva tapeterna här inne. Det är ju ganska kul ändå. Ja, jävlar vilken bit. I won't make it easy for you now. You got 2 minutes of my time, and I don't really break too easily, but I'm worth it, 'cause I'll slip into your dreams tonight. Oh, so give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Just watch me breaking. Skrapa ner alla tapeter. Nu ska vi börja tapetsera upp sån här grundtapet, eller vad den kallas. Vad kallas det här, Jimmy? Den här tapeten. Ja, vad heter det här? Reptapet. För vi ska ju måla väggarna sen. Du fortsätter med det. Måla väggarna. Nej, måla, tapetsera. Ja, lilla Börje. Hej! Hittar du hit då? Watch me breaking. You're sweet. You're falling into me. Touch me. I swear. You would do anything that I want. So keep us awake till the dawn. Ooh, baby. Feel free. I wanna make you sweat on me. I wanna make you sweat on me.
all tapet blir uppsatt och alla fogar är spacklade. Det börjar ta sig. Den här reptapeten var inte rolig att sätta upp. Det var ett helvete. Men det var så himla roligt att det börjar ta sig. Snart kan vi börja måla här inne och det känns så himla bra. Allting är tapetserat, spacklat och klart. Nu ska vi börja måla taken. Och ja, vi ska få se skillnaden. Ja, det är en himla markant skillnad alltså. Så här har jag börjat måla ny vit färg och det här är den gamla. Den är ju väldigt gul. Beige. Så ja. Takmålning. When I think about the way we used to be. When I think about the things you took from me. Säkert går renoveringen framåt och nu är grundfärgen till kalkfärgen på plats. Så att den här väggen och den här väggen ska bli kalkade. Taken är ju målade och det som är kvar är foder och fönsterdörr där och garderobsdörrarna ska också fixas till. Och Börje skriker och så jävligt. Och kalkväggen ska alltså klara på plats. Den ska jag måla idag. Alltså jag kunde inte vara nöjdare över denna renovering. Jag är så jävla nöjd. Jag tycker att det är så sjukt fint här inne. I love it so much. Och det är så himla mysigt. Det var verkligen med mörka kalkväggen här. Och alla beige och neutrala toner. Det var så himla mysigt på något sätt. Och gardinerna bidrar ju verkligen till mysfaktor här inne. Men jag ljög lite för det. Vi är inte alls riktigt klara här inne.
Grejen är att eftersom att det tog så lång tid och vi hann inte måla klart runt dörren och fönstret här. Här är det ju en balkongdörr och så är det fönster. Vi har inte hunnit måla runt det. För att det vart för kallt. Det vart ur säsongen om man ska säga. För vi måste ju ha öppet här med att det torkar och sådär. Så att det ska vi göra till våren. Men annars är typ allting klart här inne. Men det här är ju mörkläggningsgardiner. De är superfina. Beige från Olsons Tyger. Och jag har köpt... Det där är en och så är det en sån här bara vanlig skir bakanför. Och på den sidan är det två. Så man kan dra för hela vägen så här. Så det blir jäklat korsvart här inne. Det är verkligen från vägg till vägg. Bara gardin. Så det är så jävla nice. Jag är så jävla nöjd med det här rummet. Och det luktar gott här inne. Det luktar nytt, det luktar fräscht. Det luktar... Mm. Det har luktat sjukt mycket målarfärg här inne. Så det har varit ganska jobbigt att... sova här första veckorna, men nej, fy fan vad nöjd jag är. Så fint. Hej Börje! Och Börje, han är nöjd då? Jo, visst är du? Ja, det vart fint här inne. Du passar in i din orangea päls. Åh gud vad varm jag är. Fy fan vad jag svettas. Och anfall vart jag också. Men ja. Så här då. Det här kommer att bli en lite annorlunda vlogg. Jag känner mig... stressad redan som det är, men klockan är sjukt mycket, klockan är 23. Jag har varit på stan hela förmiddagen, ätit lunch med mamma på stan. Vi var på det här nya stället. Vad heter? Jag vill säga You and Me, men det är ju för fan hotell i Umeå. Coffee and More. Vi åt på Coffee and More, jag åt en jättegod bakpotatis. Kan jag verkligen rekommendera, supermysigt där. Aldrig varit där tidigare, men det var jättetrevligt. Men... jag har bara gjort bort en massa ärenden, för imorgon kommer ett gäng brudar hit och vi ska ha en baby shower för Jonna. Hon ska ju ha barn nu i december. Fy fan, så jäkla kul. Och det är så jävla roligt att vi är gravida samtidigt. Hon är ju typ 2,5 månader före mig. Superkul. Fatta, våra barn kommer att ha det så jäkla roligt tillsammans. Men ja, till mitt dilemma. Vi ska vara här. Och jag har inte städat för 5 fucking öre. Det är grejer överallt. Vi håller ju på att... göra om överallt. Så allting ligger ju utspritt, ta med fan överallt. Så att det är ju som kaos här, det är ju inte fint. Hur trevligt är det med spackel på väggarna egentligen? Nej, inte så himla trevligt. Men jag måste försöka få det ganska mysigt. Grejen är att jag hinner inte städa idag. Jag ska baka en kaka också till imorgon. Och göra lite i ordning. För som sagt, vi ska vara här, ha baby shower. Tjejerna kommer typ vid 11 imorgon. Och vi ska göra i ordning. Och jag ska på after work ikväll, det är dit jag vill komma. Alltså jag är så himla så här. Tankarna är inte med mig just nu. Men jag ska på after work med jobbet. Och det är ju typ nu, klockan var 23. Och jag ska vara där kanske 4:30. Så jag måste ju bara duscha och göra mig klar nu. För jag har inte tvättat håret sen förra helgen. Fy fan vad äcklig är. Det är flåtigt någonting. Så därför har jag kastat in våran sovrumsrenovering i den här vloggen, så får ni i alla fall någonting. Och jag tänker också så här, det här kommer säkert bli en jättelång vlogg, för att jag kommer att slänga in lite andra grejer också. Och nu ser jag att batteriet håller på att ta slut också. Men förbered er på en lite längre vlogg, jag hoppas att det ska gå bra. Nu måste jag duscha. Gud vad fort det blir mörkt ute. Klockan 3. Och det är fan kvällom ute redan. Helvete. Åh gud vad gott det luktar. Jag har köpt nya hårprodukter. Jag har haft Maria Nilas produkter förut, både shampoo och balsam att testa. De flesta, men nu har jag investerat ännu en gång i nytt shampoo, nytt balsam och en sån här leave-in repair-kräm för mitt hår. Det är kaos. Sådär. Jag är klar för AV. Med jobbet. Gud vad kul så. Alltså jag har inga kläder som passar längre. Allting börjar bli för smått, ingenting sitter snyggt längre så att jag tog, det här är ju en sommartopp.
kanske känns lite konstigt just nu, men det är den enda som sitter hyfsat löst. Och så har jag en gammal byxa från Bigbook som är som, det är ganska stretchigt, typ kostymbyxa, jag vet inte, men den sitter inte så hårt över magen, så att, eller ja, nu sitter den ju jättehårt, får ju knappt ner fingrarna här. Och så har jag gått typ all in på sminkning. Jag har faktiskt lösögonfransar på mig idag, vilket är, jag vet inte hur länge sedan det är. Det är säkert 1,5-2 år sedan kanske, jag vet inte. Det är superlänge sedan sist jag hade lösögonfransar och det känns bra. Men nu måste jag fara, jag är sjukt jävla stressad. Jag är redan sen till förfesten och vi ska äta 7, klockan är typ 5 nu, så att hinner knappt komma dit, så ska vi fara igen, så att nej, jag måste fara nu. Men vi ses imorgon, jag orkar inte vlogga mer ikväll. God morgon. Klockan är 5. Jag har varit vaken sen typ 4:15. Jag kan inte sova. Vet inte vad som händer, men det blir där ibland. Men det gör ingenting. Jag har så mycket att göra idag ändå. Jag hade ställt klockan på 7 i alla fall. Så jag ska hinna göra allt det jag ska göra. Men jag börjar nu. När jag liksom är vaken. Det blir lika bra. Så jag ska baka en kaka. Och Jimmy har ligger fortfarande och sov. Så jag måste vara lite tysta. Men ja. Jag ska baka en kaka. 5 på morgonen. Hur fan gör det egentligen? Köket städat. Jag har tagit fram blöjtårtan här. Den är så himla fin. Men jag har sjukt mycket kvar att göra. Klockan är 10 typ. Damerna som ska komma kommer om typ en timme. Så att jag är lite stressad. Jag har inte städat toaletten och jag har inte duschat och gjort mig klar och sådär. Så att det är mycket kvar att göra. Så att... Men medans jag gör klart allting för att brudarna ska komma hit, så ska ni få se när jag, Paulina och Alice byggde den här fina blöjtårtan för 2 veckor sedan. Det kommer nu. Nu gör vi en blöjtårta till dig, Jona. Vad gör ni? Hur länge har vi hållit på? En halvtimme? Ja, det tar lång tid det här. Med 2 pen. Nej. Jag borde på det för att få ändå. Ja, men då vart det bra. Jag kan knyta snyggt så här nu.
ska ha? Jag vet inte vart jag ska vad jag ska ta. Ja, gärna ta en. Om man äter sån där bara som den är. Prova. Ja, kan vi smaka en? Snälla. Jag är jättestark. Nu kör vi. Ta. Är du säker? Kan man det? Nej, du kan inte dö. Va? Jag sa inte dö, jag sa kan man det. Vänta nu då. Hur stor bit har du tänkt ta? Ja, det här. Vadå? Jaha. Jag tror att den är så stark. Fan, fan, vi är inte hemma och odlar det. Ta en rejäl bara. Det var ju som en paprika. Ja, det hettar till lite. Nu är jag blivit knallrig i den tiden. Nej, men nu håller vi. Oj, du är bit nu nästa. Nej, satan. Ja. Ja. Då håller man kärnorna som starkast. Ja! Byt nästa gång. Byt nu, snälla. Nej. Du måste prova. Starka. Ät en kärna, de är starka. Oj. The pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. Det är i alla fall spettig. Vilken smak det har. Det är inte så farligt. Du måste, nej du ska smaka mer. Vem vi ska äta ju. Så, nu har jag bytt om lite grann till mina målarkläder. Supersnyggt. Nej men idag kommer min mamma hit och ska hjälpa oss att måla. Vi ska ju måla om här inne, nu har jag tjatat om det i så många bloggar. Vi har faktiskt tjuvstartat att måla där inne förra helgen. Det blir så jävla bra. Jag längtar tills den här blå jävla väggen är en annan färg också. Eller ja, samma beige som där inne. Men det kommer att bli så himla bra. Och så himla snällt att mamma vill komma och hjälpa oss. Vi får se om vi målar om allt det här. För allt ska vara som samma färg idag. Eller om vi målar det i sektioner. För grejen är att vi har en katt som är jättesällskapssjuk och klarar inte av riktigt att vara själv. Han skriker bara. Och färgen ska torka 6 timmar innan den går måla över igen. Så att antingen målar vi i sektioner och målar en sektion idag. Så hinner jag måla andra varvet ikväll. Eller så målar vi hela skiten idag och får måla andra varvet typ nästa helg eller någonting. Men det är ju allt det här och det är hallen och det är ju köket och det är, ja det är mycket som ska målas. Kolla så fint det här blir. Beige. Oj. Men eftersom att lilla mamma kommer idag och ska hjälpa oss så vet jag inte hur mycket jag kommer kunna filma för hon vill verkligen inte vara med. Och det respekterar jag. Det första varvet är klart och torkat. Kolla så fint det blir. Eller ja, nu är det ju flammigt och sådär, men det blir supersnyggt. Så alldeles strax ska jag och Jimmy måla
det andra varvet. Får vi se hur det ser ut imorgon i dagsljus. Om vi måste måla mer. Den här blåa väggen måste vi måla minst 3 gånger tror jag. Men han är ute och skottar just nu. Så medan jag väntar på att Jimmy kommer in från sin skottning, så ska jag sätta upp en ljusstake, eller vad det heter. Väggljuslykta. Nej. Ja. Ni ser ju. Så tänkte jag sätta den där. För det är så himla mörkt här inne. Om man inte tänder taklampan då. Men det vill man ju inte göra. Man vill ha lite mysbelysning. Så jag tänker att den här sitter här. Och det här kommer bli så snyggt. Och så har jag köpt såna här elektriska ljus. För att ljus så här nära väggen, det är fan brandfarligt. Man vill ju minska brandrisken så mycket som möjligt. Så jag har tydligen gått och blivit perfektionist också. Då måste jag mäta här. Jag var tvungen att få lite hjälp. Jag kunde inte göra det här själv. Ja, vad är nästa steg? Ja, nu ska jag mäta. Ja. Nej, inte mäta. Ja, men... Jaha, du... Fan, vilken bra grej det här är. Får du hitta den där? Så jag vet inte vad jag skriver. Börja skruven. Jag provar igen då, men jag kan inte. Lägg lite tryck, säger jag. Vadå tryck? Ja, du måste trycka lite grann när du badar. Men är du rädd jag gör illa med? Nej, det gör du inte. Det är inte säkert. Det där var ju jättefult. Vart det snett? Ja. Vart det? Ja, lite. Det syns aldrig. Ja, det är ju för sent nu. Men det syns aldrig. Det spelar ingen roll. Så! Det var ju superbra. Nu, mina vänner, är det dags för mig att avsluta den här vloggen. Den är redan så jäkla lång och ja, ni får se hur resultatet blev av målningen i en annan video helt enkelt. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Sköt om er nu så ses vi i nästa video. Hejdå!